Jag filmar. Hej och välkomna. Idag så har vi begravning här och vår vän här har dött. Hur ska vi göra här för att kunna och för att kunna hjälpa här så vi kan bära vita lam. Okej? Bära vita lam, har du någon ull? Ja, jag kära barn, jag har säcken full. Här så ligger vårt like och idag så ska vi hedra John. Ja, men eftersom att vår vän John här har dött så publiken, ni vet vad ni ska sjunga, kör. Bä-bä-vita! Han har dött och vi ska sjunga bä-bä-vita lam. Vad ska ju sjunga för nu? Sjung igen. Bä-bä-vita! Nej, igen! Det är inte tom. Baba vita lam. Nej. Åh, jag tappar kameran. Jag missar knappen. Jag tappar kameran. Och eftersom var vän John är död så antar jag att det finns många i publiken. Nej. Är du den enda i publiken? Det var tusen. Ja. Ja, men det får väl... Är det ingen annan här? Ja, men det blir väl bra då. Men eftersom det är den enda i publiken så vår vän John menar jag, ska... Alltså jag hatar det här jobbet! Men rörde du på dig? Nej, han sov ju hela... Han... Du har ju sovit hela... Vi har ju precis haft en begravning för dig ju. Några ord. Hej då. Ja. Tillbaka, jag igen. Du vet jag som skulle begravning där. Men det gick inte så bra för att ja, begravningen flydde. Kanske låter lite konstigt, man sov ju. Så jag går här med min publik. Ja! Va? Vad vill du? Vad vill du publik? Nej, du vill väl inte slåss? Aj! Aj! Du får inte aj! Aj! Tack så mycket för att ni har tittat. Det var en sketch då, som ni kanske fattar. Det tror jag ni fattar. Och publiken här är John och han som begravde. Han sprang ut i strumplästen. Man skulle fly. Men likea, prenumerera så hörs vi någon annan då. Så...